Miriam Helena videon är att jag har en till YouTube-kanal där jag vloggar. Och den heter Pepparsgren. Så jag vill gärna att det går lite där och att jag gör den också. Men det var då att jag ville säga och visa. Men ja, vi ses i nästa video. Hejdå!